4, Adam Hålsson bana 5, Linus Kamp bana 6, Adam Björk Toysjö bana 7 och sen har vi Teflon Hansson på bana nummer 8. Sista hitet i vattnet och som vi sa är det 8 platser som ska fördelas inför kvällens finalsimning. Och förra året så dömde man ner under en tid på 4.23.75. Än så länge åttonde tiden är 4.28.8. Får vi se hur det landar. Vi har simmat 50 meter för sista hitet med mittenbanan Simon Sjödin, den svenska rekordinnehavaren, upp i toppen 27.43. Tvåa, Adam Paulsson, 27.64. Och sen på en tredje plats, Simon Frank, 27.77. Och vi vet att Simon, han har ju en god kontroll på 400 meter medleysimningen. Kommer att leda efter fjärilet här med en halvkroppslängd upp mot Adam Paulsson. Och sen så är det desto tajtare på tredje platsen, Simon Frank och Christian Kron. Men Sjödin först, 58.66. Tvåa har vi Adam Paulsson, 59.68. Och trea sen Simon Frank, 59.92. Så här långt genom simningen. Fortsätter att följa den med spänning. Återkommer med fler splittar och tider här genom loppet för herrarna. Christian Kron på tredje banan har nu tagit över ledningen efter ett rycksim här på 1.05.47. Tvåa ser vi Linus Kant från Västerås. Rycksimmet för honom gick på 1.05.84 och tre hade vi sen Simon Sjödin 1.07.46. När det här gänget har simmat färdigt, då har vi nästa gren på intågande. Det är 50 ryggsim för damerna, presenterat utav Olka Sportresor. Och i det första hitet utav 5 ser vi där på bana 3 från Växjö, Nathalie Noreblad. Bana 4, Tyresös Josefin Alm. Och bana nummer 5 från Malmö, där simmar Alba Frex. Vi har en strykning till final på den här distansen då för damerna och en plats som nu går till Vilma Johansson från Jönköping. Så jag skulle vilja ha ett klartecken från Jönköping om Vilma Johansson vill simma i finalen på 400 meter medley. Vilma Johansson, godkänt där. Vi tackar för det och så önskar vi henne lycka till i kvällens finalsimning. Finalsimning dit vi kommer att plocka med oss också Simon Sjödin, är jag väl ganska säker på nu här. Vid 100 meter kvar så är det han som leder det här sista hitet för Adam Paulsson och Linus Kant på tredje platsen. Brussimmet för Simon 1.10.04, för Adam 1.10.38 och för Kant 1.11.61. Men här på slutet ser det ut som att Adam Paulsson, han har det snabbaste frisimmet. Snart 50 meter kvar så har han tagit över ledningen från Sjödin och Kant. Där Kant också har gått upp på en andra plats och ligger nu för Simon inför sista 50:an. Men i toppen Adam Paulsson på väg upp mot målet som vinnare i det här hitet skulle jag vilja säga. Men då ser jag också att Linus Kant, han kommer tillbaka här inför sista längden. Det är desto jämnare nu, men jag tror fortsatt att det är Adam som kommer att gå hem som vinnare här och försöka rikta sig ner mot en fjärde bana i kvällens final. Då måste han ner under 4.14.67 från Luleksimningen föregående hit. Det kommer han inte klara, utan det är William Lulek som är snabbast här i försöken. Simon Sjödin, han är näst snabbast med en bra avslutning i 4.17.25. Och sen Adam Paulsson här 4.17.29 in på en andra plats i hitet, trea i sammandraget.
Och så hade vi Linus Kant, 4.17 och 34 in på tredje platsen här i det avslutande heatet, 400 meter frisim. Ska vi ha in alla killar, räkna ihop en lista och berätta att den ser ut som följer. Vi hade snabbast i försöken här då William Dunek. Han simmar in på en tid utav 4.14.67. Vidare till finalen får han med sig Simon Sjödin, Adam Paulsson, Linus Kant, Samuel Törnqvist, Christian Kron, Simon Frank och Daniel Räsinen. Med en sista tid till final på 4.24.16. Samma sak här, har ni strykningar att lämna, gör det så snart som möjligt i sekretariatet. Så tar vi sen vidare till nästa gren, 50 ryggsim damer, 51 grenen och det är Olka Sportresor som är grensponsor.